ut som ett patronbälte. Lasse, jag ber om hjälp. Självklart. Kolla vad som händer med vädret. Alltså. Det är helt kallt. Alltså. Äckligt varmt. Jag känner mig som ett kassaskåp i alla fall. Ja, ja, det är lugnt. Mm. God dagen. Dagens skörd. Tre cyklar. Nästa fynd. En plätt. Hej då. Hej då. Hej då. Vad sa du? Jag vet namnet på en väldigt dålig p-rulle. Korvbuffé. Och ne wurstbuffé i Tyrolen. Hur mycket får vi i pant nu då på det där? 50 öre var det då? Det är kanske till och med 60 öre. Nej, det är liksom random. Utom Susans då som är väldigt identifierad.